Och i detta program så ska vi titta på en Goliat. Och den heter Borgvard. Eller säger jag det rätt den här gången? Ja, du kan kalla den för Goliat bara. Bara Goliat så jag inte gör mina vanliga problem. Och jag står här med ägaren som heter... Conny Karlsson. Conny Karlsson. Och vi är nu uppe i Dalarna. Och ni ja. Ser vädret är fantastiskt bra. Det är solsken och allting är det. Ja. Allting. Så, jag sa att den heter Goliat då. Men vad är det egentligen det här? Jag känner ju igen de andra bilarna. Isabella, men det här, är det här föregångaren eller? Ja, det kan man väl säga. Det är det. Det är det? Ja. Och vilken årsmodell är det på den här Conny? Det är 54. 54? Ja. Och är det något jättespeciellt på den här bilen? För du har för mig, du har sagt det någonting och jag reagerade absolut ingenting. Nej, du reagerade inte på att det var insprutning då. Nej. Nej. För det är något speciellt, för du sa att det var en 54 och det är insprutning. Men det ska vi inte titta på än. Jag tycker vi tittar först lite på bilen och de här. För det är, hur den är så är det väldigt mycket 50-tal över den här bilen är det. Linjerna. Jag måste säga det. Ja. Det är bullet, det är mycket. Och, sådär. Och motorhuven är ju gigantisk är den faktiskt, måste jag säga. Nej, för den motorn så. Den ska vi ju verkligen se på sina. Jag tycker vi går bak lite och tittar också på hur det ser ut på baksidan av maskinen. Ja, jag måste säga att linjerna fortsätter ju här med sin bullhet. Det är ju snyggt och fint är det ju. Väldigt snyggt och fint alltihopa. Men du hade ju en annan bil, då visade vi innan vi kom hit. Och då var det faktiskt stora skillnader, såg jag på de här grejerna på ljus och sånt här. Ja, och likadant på rutan. Så den här, den här årsmodellen var det första som blev så att säga moderniserad, eller? Jag törs inte säga om just den här, men jag skulle kunna tro det. Ja. Nej, för den du visade var en 52 och det här var en 54. Ja. Så det kom ju modernisering så att man kunde se bättre bakåt och alltihopa. Nej, det är ju, jag måste säga, jag blir alltid fascinerad av bilar, de här gamla. Hur den är, man har aldrig knappt sett den, men det är ju helt enormt. Snyggt är det alltså. Ja. Måste jag säga. Och sen måste jag också poängtera för alla andra att ni ser macken vi står vid, va? Ja. Och jag ser inte vad lite priset, men det är inte dyrt är det inte i alla fall. Nej. Bara så att ni vill säga. Men nu måste vi också titta inuti på den här bilen. Ja. Ja. Herregud. Det är ju faktiskt rätt mycket instrument på den här då. Ja. Förutom klockan så har du hastighetsmätaren, du har bensinmätare har du. Ja. Och vad är det? Den här tempmätaren. Tempmätaren där som sitter där vid. Ja, där sitter i samma. Ja. Och det är fin ekeratt där också allting. Är det original sånt? Ja, det är en så kallad säkerhetsratt faktiskt. Oj. Ja. Oj. För den andra... Är det airbag? Då till det säkert. Den andra hade tre ekrar från början. Jaha, okej. Och den här skulle ge med sig då, som de kallar den för säkerhetsratt. Ja. Sen har du då, vad heter det? Det är alltså ratt, nej det är det ju inte, jo. Men det är ju inte rattväxel heller, är det inte? Jo, ja, det kallar man väl om det. Ja, men den sitter ju i själva bänken. Sen har du blinkers och sen har du... Nej, hela halv. Det är det. Och handbromsen har du där nere, ja. Och sen har du gjort i ordning sätena, har du gjort också på den här, för de såg väl inte ut sådana. Är det typ originaltypen? Nej, eller har du... tyvärr. Det var blått med några vita ränder i med det. Ja. Det har varit det här. Och sen har du ju också ventilationsrutor i hela köret. Den är ju 54, säger du. Ja. Sen det är ju massa reglage där också. Ja, chok och lysen och torkare och fläkt. Så ska du ha någon vin lite spårning. Jaha, det är gett. Jag menar, 54. Och det var inte första årsmodellen när det var så då alltså? Nej, det var det väl inte. Nej. Så det är egentligen, jag menar, en folkvagnsägare har ju varit avundsjuk. Alla dessa reglar måste... Men vi har ju pratat om den här med insprutning. Nu tycker jag att faktiskt vi ska titta lite på det här. Det tycker jag. Du måste väl öppna motorhuven någonstans förmodar jag. Ja. Ja. Där har vi ju den lilla racka. Jag kanske inte ska kalla honom allt för stora saker, men... Nej.
två cylindrar. Yes. Insprutning. Ja, den är bra där. Det är imponerande är det faktiskt. I toppen. Ja. Det är imponerande. Ja. Det, när du sa det så då förstod jag att man nu liksom när du förklarade lite innan när du kom hit så det här är ju det är helt sanslöst. Men vad sitter själva den här vad heter det, insprutningsdelen? För det, ja. Vad vi tittade på så var det bara... Den sitter här långt ner i då. Mm. Hur många... Ja, men jag blir helt fascinerad. Hur många hästar är det på den här motorn? 29. 29 hästar på den här motorn. Så är 24 i förgasarversionen. 24, 29, det är, alltså, det är en oerhört procent. Är du med där? Ja. Men då har du ju insprutningen där vid, men... Ja, bensintanken, ja. Den här är ju en tvåtaktare. Yes. Jag menar, vanliga tvåtaktare så blandar du ju bensinen. Ja. I tanken och så skakar du bilen. Ja, ja. Men det sitter någonting där bort. Ja. Är det? Ja, vi håller igen. Du menar att du häller olja en del, bensin i den andra delen? Ja. Och det där fixar han själv. Ja. Egentligen har jag bara talat om en bil som har haft så. Det är Saab Sport Rally, tror jag hade någonting sånt på 60-talet. Ja. Och så någon moped som jag inte kommer ihåg märket på egentligen. Och som hade någonting sånt då. Nu talar vi 54. Ja. Vi talar alltså inte 60-tal, 70-tal. Nej. Vi talar 54, ja. Det är ju helt enormt, det är det också. Ja. Och det är ju, jag ser också, det är bladfjädring är det på den här bilen. Ja. Och så är det stötdämpare. Ja. Och sen har du kugg, ja. Växel där, ser det ut som på styrningen. Ja, det är en kuggstångstyrning. Hur tidigt är inte det? Ja, det är tidigt. Ja. Ja. Det, egentligen så är det, man kan säga att okej, formerna på bilen är 50-tal. Men tekniken är ju alltså, det är ju sen 60-tal, ja, är det ju. Det kan man säga. Fast några år för tidigt. Ja, det var för tidigt. Och sen vet vi ju allihopa att de här försvann ju som bilmärke 61, om jag inte minns fel, va? Ja, något sånt. Ja. Men nu tycker jag faktiskt att innan det börjar regna, eller solen skiner för mycket på oss, att vi slår igen motorhuven och vi provar. Får jag provköra den? Får du göra. Den får jag göra. Ja. Då slår vi igen motorhuven här vid. Ja. Det är bäst du gör det. Ja. Så, nu går vi in och sätter oss. Två katter, blöta katter, går in och sätter sig här nu. Nej, så. Ja. Här går du full gång, tror du? Full gas. Så. Då får du i växeln då. Så. Ja. Men så jag fick i rätt växel så fick jag det. Ja. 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 Så vi ska få i nästa växel också. Ajasmensi. Ja. Ja, vi glömde ju en sak när vi tittade på motorn, Conny. Det var ju, hur stor är den här motorn egentligen? Det var hästkraftantalet, sa vi. Ja, det var 29 då, så är det 700 kubik. 700 kubik är det. Ja. Och ska vi se här. Mm. Så var det. Ah. Ja, gick bra det också. Ja. Har du fått i tre växlar? Ja. Fantastiskt. Men du, hur länge sedan var det du skaffade den här bilen egentligen då? Ja, det måste vara 96 någon gång, tror jag det var. 96? Det är ju... Och när
Hur såg den ut då när du köpte den? Hur såg den ut? Så är den som den är nu, eller? Nej, den var helt isärskruvad. Den var helt isärskruvad? Ja, allting. Jaha. Det fanns inte ens motor med då. Asså? Nej. Ja, men hur vet du då att den här bilen skulle ha insprutning och sånt? Ja, det stod i gamla regpapperna. Det stod i gamla regpapperna, ja. För jag menar, det kunde ju lika gärna varit en förgasare. Ja, nej då. Det var insprutning. Det var alltså, det är alltså en originalbil med insprutning det här då? Ja. Alltså, är det? Ja. Ja. Ja, men då. Men det tog det lång tid innan du hittade alla delar? Du såg motorn, var inte med i princip på då, eller? Nej då, jag sprang på en sån ganska snart faktiskt. Det gjorde du? Ja. Det gjorde jag. Så du köpte reservdelsbilar då, eller? Ja, jag lyckades få tag i en elbil som jag tog grejer ifrån. Okej. Okay. Ja. Men det är ju, det är ju förnuftigt att köpa en sån. Det är ju, men är det svårt att få tag på såna här bilar? Klart, det var 96 var det då. Var det svårt att få tag på reservdelsbilar egentligen, eller? Ja, det, de växer inte på trän precis. Det gör det inte? Nej. Men var hittade du den här bilen egentligen någonstans? Här i Dalarna eller i... Ja, det var en arbetskamrat till mig som hade den. Det var det, okej. Okay. Ja. Ja, så det... Det var han som hade skruvat sönder den. Ja, okej. Okay. Ja. Han fick inte ihop den. Nej. Exakt. Åh gud, vilken växel har nu? Ja, det är trea. Det är trea nu. Ja, det är bra. Men jag körde så fort till plötsligt så jag började bli orolig. Ja. Ja. Nej, så det var utan arbetskamrat och du fick tag på bilen då? Ja. Och sen började du leta efter andra bilar och då reservdelsbilar. Så var hittade du den reservdelsbilen då? Den var i Salatrakten någonstans. Sala, så det var också här uppe i Dalarna då? Ja. Men det är ju tur det egentligen då. För jag menar, det finns ju, de växer ju inte precis på trän, gör du inte de här bilarna. Det är klart, trän, de kanske är i skogen, kanske de står rättare sagt. Ja. Ja. Nej, det dyker upp några grejer då och då faktiskt. Det gör det. Ja. Det gör det. Det är fortfarande folk som ligger på lite delar och kör och har då. Ja. Ja, det är ju faktiskt bra det också. Ja. Men just det, eftersom det är 50-talet och det kommer inte in så himla många i Sverige. Vet du hur det egentligen har kommit in i Sverige, de utav den här Goliaten? Ja, jag kommer inte ihåg så här, men jag har papper på det hemma. Men kan det vara uppåt en 36... tusen kanske. Var det fyra han fick in över? Det var nog, va? Så var det. Ja, det är bra du hjälpt mig. Ja. Vad sa du? 30? Ja, 36 tusen om inte jag alldeles ut och cyklar. Jaså? Ja, jag tror det. Eller de kanske tillverkar så många, ska jag säga. Ja, okej. Okay. 36 tusen. Det är ju, Men hur många som kom hit så inte säga. Nej, till Sverige då? Nej, okej. Okay. Nej, vi får kolla upp det sen. Åh, vad gott han lyder iväg där. Mm. Jag tycker om motorljudet i alla fall. Ja. Mycket gott motorljud är det. Det är inte sånt man får höra på dagens bilar. Nej. Kan tro att det kommer en moped. Ja. Ja, lite stor moped som jag vill ha påstå. Ja. Ja. Men då är du med klubben och sånt här? Ja, jag är med i Goliat, eller Borgvardklubben som det heter då. Jag har ju aldrig vågat åka på de här mötena. Jag vågar ju knappt inte visa mig. Men hur många är ni egentligen i klubben? Det törs jag inte säga faktiskt. Men det är x antal hundra i alla fall. Det är det i alla fall. Ja, det är ju bra att det finns så många egentligen. Det är ju alltid, om det är någonting som går sönder ska man alltid kanske fixa från det sådana. Eller hjälpa till och sånt där. Ja. Ja, men det är ju bra det. Ja. Nej, jag ser liksom att Vi tittade på innan, det var massa reglager och sånt, men vilken är det vindrutetakaren är nu? Kör han, där med är det. Torka bort lite. Oj. Ja, vad sökt då. Ja. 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 Och sen, vad står det? Tyska? Ler, eller vad står det? Ja. Det är lite då menar han väl alltså? Ja. Full betyder ju mycket då. Ja, full där då. Ja, full. Det är en sån här midsommarbil eller? Ja. Ja, full. Ja. Kör du mycket på träffar eller någonting eller? Nej, faktiskt inte. Nej. Nej. Du
Utan det är mer lokala träffar du åker på. Ja, det blir ju så. Ja. Ja. Nej, men den... Men när du ligger ute och kör så där, liksom, nu kör vi ju rätt hyfsat lagligt, gör vi. Vad tänker man annars, att det är inga säkerhetsbälte på den här bilen då? Nej, då tänker man. Nej, men när du är ute och kör, vad maxar den på liksom? Är det 80-90 som är, den känns bra i eller? 70-75 är väl bäst. Det är det? Ja. Ja, ja. Det är det, ja. Men hur mycket, det frågas ju alltid dagligt, men den här är inte så himla töstig, den här bilen tror inte jag, va? Den ser, ja, alltså. Jag vet inte, jag har aldrig kollat på så vis. Inte, nej. Men då tror jag han vill ha en hel del ändå, det tror jag. Det vill han? Ja. Ja, ja du. Ja. Nu närmar vi oss slutet på den här fantastiska... Så, nu stängde han av sig själv på den här åkturen. Och jag vill tacka dig, Karl, för att jag fick uppleva det. Tack själv. Och vi fick dokumentera det här. Men det är en sak till. Du visade mig i garaget en bil, gjorde du. Ja. Den tycker jag att vi faktiskt åker och tittar på nu, hör du det? Där har vi ju den andra. Ja, tack. Men det är skillnad, är det på bilarna då? Ja, det skiljer ganska mycket faktiskt. Fast det är inte bara att kulören är olika på lacken. Nej. Det ser faktiskt bara emblem och grejer är olika på de här bilarna, ser jag. Ja. Där fram och grillen är ungefär... Nej, det är mer ränder på den här. Ja, exakt. Men vad var det för årsmodell på den här? Nej, det är 52 på. 52 sa du? Ja. 52. Ja. Vi tittar lite närmare. Ja, det är som sagt mycket på fronten som är annorlunda. Men vilken patina det är på lacken. Ja. Den är ju helt otroligt. Men den här fungerar ju inte, den här bilen. Jo, lite grann i alla fall. Nej, men den är inte besiktigare i alla fall. Inte för tillfället, men... Va? Vi har ju besiktat. Så att... Du menar att du har, i det här skicket? Ja, exakt. Du menar att den är rullande den då? Alltså. Ja. Tjohej. Ja. Tjohej. Det trodde jag inte. Nej. Det trodde jag absolut inte. Det måste visa att du är besiktat.